Lenins lära var hans ideal. Nu är han framgångsrik satiriker och mångmiljonär. En resa till Irland för att titta på hästar blir inte riktigt vad Mike och Francis tänkt sig. Det blev en dramatisk expedition för tre svenskar uppför världens näst högsta berg, K2. Eva Mataja fortsatte att lära ut specialiteter. Här är en höger snedstöt. Dan för det dan, för det dan, för det doppade dan, TV2. Och nyheter ska det förstås också bli så här dan, för det dan, för det dan, för det doppade dan. Närmast regionala sådana och sen 19.30 rapports huvudsändning. Och Lena Lundqvist kan strax berätta mycket, mycket mer om den. 22.50 som ni ser, sena rapport. Och så glöm inte vår serie med Elliot Gould som psykiater. Starttid för sex, drömmar och terapi, 23.30. En julklapp till Sverige. Ja, så kommenterar regeringen den svenska uppgörelsen med EU-länderna om bland annat snuset, systemet och miljöfrågorna. Angola mister biståndet, men Eritrea blir nytt svenskt biståndsland. Det avslöjar Rapport ikväll. Och i Rapport om en kvart ska vi också bland annat berätta om den finska guldkalven. Om nya bakslag i demokratiprocessen i Sydafrika. Och så uppmärksammar vi vintersolståndet idag. Vi ses om en kvart i Rapport.